Mina förhoppningar är ju att liksom hitta den stora kärleken. Det är det enda jag är här för. Jag hoppas att bli kär i dig på riktigt. Det var som att det var meant to be. Vi måste ställa in kvällens rosceremoni. För Simon får konkurrens. Men herregud, vad är det som kommer? Kan det vara till Bachelor? Av en Bachelor till. Alltså det är vidrigt. Jag är här för kärleken. Nu är game on. Bachelor, säsongspremiär den 7 oktober på 7:an och på TV4 Play.